Uppgift 17. Du ska undersöka en triangel med hörn i punkterna 3 och 4. Jag har graf här. 3 och 4. Den punkten. Okej. Negativ 5 och 0. Den punkten. Och sen har jag negativ 4 och negativ 3. Negativ 4 och negativ 3. Den punkten. Okej. Om jag kan bara infoga då. Infoga. Den punkten till den punkten. Från den punkten till den punkten. Och sen från den punkten till den här punkten. Så. Och den här är A. Oj, 3 och 4. Aj, det var fel. 3 och 4, 4. Okej, jag missade den. Förlåt mig. Tar jag bort den. Den ska vara 3 och 4. Den här punkten ska det vara. Så. Jag ska bara flytta. Jag hoppas att de andra punkter är likadant. Rätta då. Så. Ska vi titta om de andra punkterna. Negativ 5 och 0. Och negativ 4 och negativ 3. Bra. Den här är A. Den här är B. Den här är C. Skulle undersöka att AC är större än AB. AC. Vi kallar för D1. Och AB kallar för D2. Så om vi räknar D1 då. Vi tar X först. D1. AC. Här är 3 och 4. Och C är negativ 4, negativ 3. Så då så. Vi har 4 är 3 minus negativ 4 i kvadrat adderad med y nu då. Vi har 4 minus negativ 3 i kvadrat. Är lika med roten ur. Så är det 7 upphöjt till 2 och sen 7 upphöjt till 2. Vi har 49. Adderar med 49. 98. Ruten ur 98. Och D2. Är ruten ur. Vad är det? AB. Så D2 nu då. Så har vi 3. Minus negativ 5. I kvadrat. Adderar med 4 minus 0. I kvadrat. För vi är 8, 64 och 16. 16 som är roten ur. Vad blir det? 70, 80. 80. Så den här är AC. Och den här är AB. Då har vi bevisat att AC är större än AB. Undersök om ABC är rättvinklig. Så ska vi titta på D3 nu då. D3. Ska vi ta här uppe. D3 är lika med roten ur. BC först. B som är 5 och 0. Negativ 5 och 0. Så har vi negativ 5 minus negativ 4 i kvadrat. Adderar det med 0 minus negativ 3 i kvadrat. Hela den där i kvadrat.
Så har vi negativ 1, så har vi 1, adderar med 3, upphöjt till 2 är 9. Så har vi ruten ur 10. Så att d1 i kvadrat är lika med d2 i kvadrat, d3 i kvadrat. Om de är lika så har vi, är det en fråga. Så d1, vi behöver inte skriva igen d1 igen. d1 är roten ur 98 i kvadrat är lika med d2 är roten ur 80. Här är jag säkert 8, 64 och sen 16, 10 lika med 80, ja. I kvadrat adderar med roten ur 10 i kvadrat. Är de lika? Ska vi se. 98 är lika med 80 plus 10. De är inte lika. Så för att svara, undersök om triangel ABC är rättvinklig. Nej, de är inte rättvinkliga. Så här, nej, jag svarar. Origo betecknas med M. Visa att triangel ABM, här är origo. Så betecknas med M då. Visa att triangel ABM, ABM. ABM är likvän. Okej, ABM. Så jag måste ha en till infoga. Jag tar en annan. Det tar jag där, så att ni ser. Tar jag den, så att ni ser. Okej, så vi måste räkna. Tar vi en annan penna. Nej, annan penna. Rött kanske. Så det här är D4. Och den här nu då. Den är D5. Vi skulle räkna att D4 är lika med D5. Då så. Ska vi räkna D4 först. Är lika med 3 minus 0 i kvadrat. Addera med D4. AM betyder det. 4 minus 0 i kvadrat. Så får vi 9. Addera med 16 som är 25. Som är 5. D4. Som ni ser redan här. D5 är 5. Ni behöver inte ens bevisa det. Men för att så att ni ser. Där är en annan penna. D5. D5 är lika med roten ur x först. 5 minus 0 i kvadrat. Och y är 0 minus 0 i kvadrat. Så har jag 25, roten ur 25 också. Nej, addera med, förlåt, addera med 0 och 0. Och det är 0. Och det är 5. Så D4 är lika med D5. Det är den. Den är lika med den. Är det möjligt att rita en cirkel med medelpunkten i origo och går igenom triangeln samtliga hörn? Ska vi titta? Jag skulle ta det i den här. Den här då. Hoppas att jag kan göra så. Och sen gör jag så. Kan jag göra mindre kanske. Jag kan bara ta de punkterna och sen ändrar vi sen. Okej. 3 och 4. 3 och 4. Där punkten.
negativ 5 och 0. Där. Och sen negativ 4 och negativ 3. Där. Ska vi se om det är möjligt att gå igenom. Att vi har cirkel där. Jag tror inte det. Okej, vi ser. Jag ska visa varför. Jo, det gick. Det gick ju. Med de tre. Varför det? Den måste vara, den här måste vara också 5. Ska bevisa det. Att den här MC eller CM, den här gröna linjen här, som jag drar nu och jag kallar för D6. Om D6 är lika med D4 som är lika med D5, då allihopa är radien till den cirkeln. Så D6 är lika med roten ur. Jo, det måste man, därför att de är lika långa redan. Det ser man direkt. Alltså, men jag visar minus 0 i kvadrat adderar med negativ 3 minus 0 i kvadrat. Så har jag roten ur 16 och 9 som är roten ur 25 som är 5. Så det är möjligt. Därför allihopa, den och den och den är lika. De är radier allihopa.